Jag har då en vagn som väger 0,8 kg som rör sig friktionsfritt utför en backe som figuren visar. När den passerar nivå A har den farten 3,0 m sekund. Höjdskillnaden mellan nivåerna A och B är 0,73 m. Alltså Beräkna den rörelseenergi vagnen har när den passerar nivå B. Så. Jag skriver så här då till att börja med Energiprincipen. Ge. Ja. Och den här energiprincipen den säger ju då att den kinetiska energin i läge A plus den potentiella energin i läge A är lika med den kinetiska energin i läge B, alltså här nere. Så den rörelseenergi som den har här tillsammans med den lägesenergi som den har i den här punkten ska vara lika med den rörelseenergi den har där plus den potentiella energin den har i B. Och här då så har vi det att här kan vi säga vi har våran nollnivå. Så den lägesenergi vi har i B den är lika med noll joule. För den lägesenergi vi har här den omvandlas till rörelseenergi här. Så sätter vi nollnivån här så har vi det att den lägesenergi vi hade 0,73 meter högre upp har omvandlats till rörelseenergi. Och då kan vi skriva det här som den kinetiska energin i läge B är lika med den kinetiska energin i läge A, EKA plus EPA. Och det här då, om vi skriver det på det här sättet då så skriver jag då den kinetiska energin i läge B är då lika med den rörelseenergi vi har i A. Och den bestäms ju av vikten på föremålet, 0,80 gånger hastigheten på föremålet, 3,0 i kvadrat delat med 2. För vi kan skriva här kinetisk energi är lika med M. V i kvadrat genom 2. Och så plus lägesenergin och den potentiella energin. Det är ju Mgh. Så plus massan 0,8 gånger 9,82 gånger höjden 0,73. Så det här blir då ungefär lika med, antar jag, 0,8 gånger 3 i kvadrat. Delat med 2. Plus 0,8 gånger 9,82 gånger 0,73. Höjdskillnaden. Och Det här blir då 9,33. Och Tittar vi på antalet värdesiffror, två stycken, så det blir 9,3. Energi här, jord. Så svar. När vagnen passerar. Nivå B är rörelse. 9,3 jol.